Brandyball. De är intressanta. Vad säger du, Anne? Ja, det tycker jag. Ja? Röda där borta. Mm. Det är en liten majskål. Jag har den lilla där. Det var nog den som skrek, va? Det var en där borta. Ja. Hanen där, ja. Okej, ja. Vad gör du med den? Jag har utfall mot den. Hahaha.